Han står en viggen där nere. Någon måste ju flyga viggarna. Rostis, do you need help with bogeys on heading 030? I should get something long range. They're painting me at like 60 miles. SD-10 to the rescue, boy. Tracking. Fan vad stressande det är att de håller på och pingar den hela tiden, MiG-31-erna. Visst är det. Det är inte så att det är det de är exakt gjorda för, att skjuta på saker på långt avstånd, eller hur? Tracking. Airfix final. Min datalänk är just nu inne på 120. Jag... Den här MiG-31 kan vara närmare än vad Frostis faktiskt anar. Ah, gud vad fult. Faktum är att den kanske rent av ligger på bara 60. Vad var fult förresten? Min landning. Ah. Som inte är en landning än, men... Nej, men på jag ser på datalänken att det finns åtminstone en MiG... 31 och jag tror att det är den Frostis är på väg mot. Men jag har den inte på min radar ännu. Så. Problemet är att jag har ingen höjdindikation på fienden heller. Det är svårt att få en radarkontakt eftersom jag inte vet vilken höjd jag ska söka på. Tracking. Dök precis upp på datalänken igen. Och var försiktig med fyrverkerierna om Frostis överlever det här. Airfix off the active. Shooter, motorarm på. Luftstridsläge på. Där har vi någonting. Shooter, raygun. Tappade låsningen. Kan vara så att det var Frostis som jag låste på. Nej, han satt emot. Vad sa du? Han satt den väl. Jag hör inte vad du säger, Rico. Din volym är jättelåg. Watch your location, shooter. I don't see you battling. Ja, jag hoppade ur för hoppa in igen. Se om jag får SRS att funka. Jag har fattat. Shoot him. Say again. What's your location? I can't see it for that link. Are you being locked on right now? Yeah, 18 is locking me, I think. Okay, I'll take the shot. Shooter, Fox 3, Vector 030 high. Yeah, I also got two hostile F-18s locking me up, so... But it should be fine. Hostile F-18? Yes, they are registering as hostile on that link. To my 3 o'clock. Combat, where are you now? Should be over the tip of Oman.
good splash. Confirm good splash. I'll see about getting the other one. I don't want to be dragged into air defense valley, so I'll need to be careful about where the fuck I'll go, but... Tracking. I got a visual on something. Not much, tracking, but this could be a life form. Tracking. Have a look on what tracking. The hell that is, and increase speed. Well, it's something dirty at least. I do not get it on the radar, but if it should be same altitude. Switching to Heatseeker and going close for visual. That, my friend, is a MiG Fox 2. Shooter Fox 2 MiG 31. One less to worry about. Tracking. I see three contacts at your position. Are you alone? Should be one fewer contact now, but yes, I am, as far as I know, alone. I just splashed a MiG 31, but I'm not sure about whatever things there might be in the area. Data link only shows one friendly. I'm a fan. Vad händer? Jag stängde av SRS av misstag när jag skulle byta och knapp. We've also got me to the south of Fujiara at the moment. Tracking. That's rotary wing. Nu ska vi se. Ja, det verkar funka. Gott. Du hör vad folk säger. Det vet jag inte. Airfix shooter förbindelseprov. Har det inte. Vilken radio är det? Det är inte 261 är man inställd på. Det kanske är fel. Jo, men 261 ska det bara. Och du är säker på att du har upp eller är det för sig? Jag dum fråga därför att du skulle inte fått upp den där lilla grejen om du inte hade uppdaterat helt så. Nej, har ju, den är ju grön fönstret uppe och den är ju, lyser ju grönt där. Och återigen för att ställa dumma frågor som jag är säker på att inte behövs, men du har verkligen kollat så att det är rätt output i programmet också. Ja. Som sagt, jag måste ställa dumma frågor, så du förstår. Det sagt så vet jag inte hur mycket mer tech-support jag kan vara just nu, därför att... Det är lugnt. Jag behöver bara tala om när du hör mig på radio. Absolut. Jag ligger i kappbana här. Jag tror jag har splashat två. En okänd och en MiG 31. Shooter will continue to be in cap orbit over the Oman Peninsula for the time being.
Pinsamt nog har vi inte tappat höjd. Jag brukar tappa höjd i luftstrider, men den här gången så gjorde jag det inte, utan jag ligger rätt bra till faktiskt. Airfix shooter, förbindelsen provas. Nej, det funkar fortfarande inte konstigt nog. Vilken SRS-server är du inne på? SRS-servern är rätt och allt. Så det är SRS Red Sims EU 5504. Ja. Jättekonstigt. Vad är det? Det är säkert någonting jättesjälvklart, som att typ radion på F16 måste slås på eller någonting sånt där. Det kan vara någonting ännu fånare. Har du kollat vilken push-to-talk-knapp du har i SRS? Ja, det var det jag ställde in rätt, för att på Hornet så måste så är det lätt att ha den på den här pinky-knappen, du vet, på utesidan av spaken. Men det, den används ju av F16. Nej, men jag använder inte, jag har ju tur i att X52 har två knappar som inte går att använda till någonting annat. Och de har jag bundit. De sitter dessutom på vad som ser lite ut att vara en radiopanel. Så där, jag har bundit mina SRS-knappar till dem. Vilket faktiskt är väldigt trevligt. Jag tänker inte gå ut allt för långt över Persiska viken och jaga den där två gruppen. Utan jag nöjer mig. Hör du mig nu då? Jag är ledsen, jag gör inte det. Det är jättekonstigt. Och jag vet också hur frustrerande det är att ha sådana problem. Det är så här då. Leave server. Yes, I want to leave the server. Disconnect. Hallå? Ja, jag hör mig själv. Okej, det verkar som två stycken, de där två F-18-planen som tyckte det var en bra idé att låsa upp mig och Frostis. De har tydligen gått ut för att kappa lite. Så, där hade vi Iko som har börjat fälla en massa jäkla saker, ser jag. Jag har testat till Markpoint, se om det funkar nu. Jag vet inte fan om man skriver in en pre-plan, så jag fick göra TOO på varje, på tre olika. Eller sexor. Nästan så att jag är frestad av att helt enkelt bara gå tillbaka och ladda om för markstrid. Men jag vet att om det händer, då kommer behovet av cap helt plötsligt. Då kommer behovet av cap att återuppstå väldigt, väldigt fort. Jag ändrar min cap-bana så den ligger lite närmare dig då, helt enkelt. Just det, dum fråga Iko, men man behöver inte koppla in extra tankarna i Jeffen, eller hur? Utan det sker automatiskt. Att den tar soppa från dem, ja. Bra, då var det som... Alltså jag insåg att jag inte visste svaret till det bara. Och det är en sån där sak man behöver veta svaret på. För F86 är väldigt rolig på det viset. Glömmer du att ta... Jag vill minnas i den där Museum Relic-kampanjen en gång, så var jag ju så jäkla duktig och flög hela uppdraget. Så helt plötsligt får jag slut på bränsle och bara liksom fuck, slut på bränsle. Blood traffic, fastest taking, actual. Och helt plötsligt så inser jag att jag kan inte ha slut på bränsle, därför att jag måste ju ha bränsle kvar i tankarna. Så jag byter till tankarna, motorn startar igen och allting är frid och fröjd. Det är ju schysst om du fick igång det igen. Jag hade väldigt mycket höjd att arbeta med.
två av tre. Först som är skjut. Jag går och pushar och pushar uppåt igen då. Det finns åtminstone tre stycken two flights åt det hållet. Jag tror Hornet-planen kommer behöva hjälp. Det var en sån där mindre... Okej, de är tydligen lite närmare än vad jag väntade mig dessutom. De har visserligen gått Fox Free, men jag drar åt det hållet i alla fall. Ser vad jag kan göra. Airfield Shooter, hör du mig nu? Ja, jag hör dig! Bra. Fan. Perfekt synkronisering också. Välkommen. Vad var det? Nej, det var bara jag var tvungen att starta upp allting synkroniserat och inte klappa med att stänga ner igen. Okej. Okay. Och hoppa in i ett flygplan där jag kan radion liksom. Shooter commit to flight 015. Den där två gruppen kommer lite nära mina vänner, så dessvärre så ser jag också radarsändning från MiG-31 från just den gruppen, och det finns ingen Frostis kvar som den där MiG-31 kan skjuta på. Där hade vi Elia. Ja, ingen Vision ikväll, så det är väl ingen idé att flyga ikväll, misstänker jag. Vad hände med Vision ikväll då? Han kändes inte helt kry tydligen. Okej, okay. Det finns ingenting att säga om den saken. Så. Men vi kan vänta, och eventuellt så kanske vi hoppar in här och introducerar Henrik till Red Sands. Ja. Det är nog trevligare om vi är fyra på det uppdraget där. Yes. Men då kanske jag flyger lite Viggen ikväll då. Visst, det är kul att flyga BVR-strider också, men... Ibland så vill man bara ha lite back to basics. F-18-planen verkar gå defensive. De har fått ytterligare en. De joinar dem. Jag litar helt på att de plockar banditerna som de har lockat in. Därför att jag kommer nog bara behöva i princip täcka dem. Så vi tar de banditer vi kan helt enkelt. Uh-oh, missile launch! Tracking. Tracking. Jag kör en Mad Dog defensive launch. Och försöker blöda så mycket energi jag kan från Dagda robot. Tracking. Missile. Och här trodde jag att jag hade kommit undan den. Missile. Har ingenting kvar i form av motmedel. Missile. Och har dessutom tappat låsningen. Cracking. Kom igen, Mad Dog, du kan göra det här! Yes!
Jag fick MiG 31 med Mad Dog. Shooter splash one MiG 41 with Mad Dog. Tracking, tracking, tracking. Så jävla nice alltså. Med Jeffen eller? Med Jeffen. Det sagt så börjar bränslet bli en grej därför att jag har legat på afterburnen därför att jag skulle skaka av mig MiG-31-stans robot också. Men jag ska se, jag tror det fanns en till som jag ska få iväg en robot mot. All commands, be alert. We currently have active fighter threat over the Gulf tip of Oman. Ja, nu låser de på mig igen, så jag drar härifrån alltså. Oh fuck me, robot, robot, robot. Jag ligger dessvärre lite för nära den där roboten för att jag tror att jag ska kunna skaka av med den med att bara blöda av dess energi. Tracking, tracking. Aj! Nej, jag kunde inte skaka av med den genom att bara blöda av dess energi, så jag har åkt i backen.